Gud. Alltså jag håller för öronen innanför hörlurarna. Dado, I've been a bad dog today. Gud. Jag är helt sabbad. Go, go my boys. Ja. Pappret. Jag är pappebule. Nu, jag är pappebule. Ja. De... Det är fel faktorer. Oj, jag kommer indrivaren. So now it's the dog takes the human for a walk. Nej, vad fan. Så jag har sjukt vid det. Lägg av, jag är med. Oj. I was burning, but I was burned. Do you want to check out my website? Belmont. Belmont. Hello. Oh, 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 och det är mål! Gullig vas, gullig mig, gullig dig. Vad är det jävla långben där? Åh nej! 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 Åh! Jag måste spara det. Varning. Vad tyckte du roligaste jag hört? Gullig dig. Jag vet när jag ser en lurbar. Åh nej. Åh nej. Nej. Åh jo. Nu Frasses kuk. Åh. Nu kommer många. Jag tar alldeles bort också. Ja, men fan, det är ju sattiskt. Nej, men jävla. Nu ska han tuktas. Ah, svikit. Välkommen till pappa och mina dotters julrea. Tomten har varit extra snäll med dig. Fan ska ge dig. Jag kan inte recitera hela den där, men fan vad den är kul. När jag var på tågstationen så jag hörde den som bara så... Var det du som sa den? Det lät inte likadant som du. Det är inte jag som har gjort den. Vem är det som har gjort den? Det är som är på 99an. Är det någon annan som har gjort på Megadata? Ja, det är flera. Vi skriver jättemycket. Många som gör så här, skriver reklamer och... Men specifikt till Pappa Megadata? Ja. What? Fan vad sjukt. Har det blivit en gimmick liksom? Ja, det har blivit en meme. Fan vad nice. Och så det finns vissa såhär keywords typ såhär HPO men... Åh nej, det är döden för oss. Om inte du gör sådär. Och jag gör sådär. Och de gör sådär. Fruktansvärt. Och jag gör sådär. Jag gör såhär. Oh, jo då. Ja, oh, det är ett fint hål där. Ja, nu. Mycket bra. Viktigt. Vilken jävla rävjakt alltså. Fan! Nej, hallå då, hundjävel! Åh, joss i mig. Ja, nase! Nu är det en smänging. Åh, den där måste man röra. Åh, jag blev puttad långt i satan. Gaggeli! Åh, ja. Fucking gaggeli. Var det där knuffa skalle? Ja, det var det. Ultra! Nu ska vi ta hand om dem, dumma pojkarna. Oh Jesu Kristi kraft! Nej, det är Ultra, det är Ultra! Det är Ultra, skall det göra det? Jag kommer! Nej fan! Det går mot målet och hålet. Nej, ultra! Ultra stort hål! Mega! Kanske till och med. Oh! Nej, köttet
säljs till handen. Nej, du slog den inte! Nu har du gjort det. Nu har du gjort det. Oh, yeah. Nej, det är det Ultra! Ultra! Fy fan, Ultra. Ja, det är så roligt att de alltid lyckas få Ultra. Ja! Nej! Jag vill bara komma och säga Ultra så. Och så den jag poppade upp Ultra. Ultra! Du. Nej! Nice! Och sen... Här... Plipp! Ja, jag är igång. Gidrar lite, men... Nej, kuken. Det är bra att ta i, Jimmy. Nej, men Simon. Nej! Oh, well. Bara barn. Vinnare, blå. Bra. Ja, åh, fan. Och den... Ultra! Ultra! Vi måste spränga skalle hela tiden så att det inte blir något ultra på oss. Åh oh, nej, den åker ner i det enda hålet. Det enda hålet. Nu på SVT. The one true hole. Svenska hemligheter, det enda hålet. Fan vilken, det skulle bli en bra dokumentär. Om bra, fuck! Jajamän, okay, in i hans hål. NEJ! Alltså, jag sparade det. Största jävla besen jag sett! Största besen jag sett! Alltså! Droppkörsmanöver! Åh, jag står jag och ska hålla föredrag för FN och jag är naken! Jag har glömt att ta på mig byxorna i morgon. Och jag tog med mig min katt också, Gustav! Gustav, gå hem! Åh, jag är naken! Gud! Jag dör, Göran! Vi måste spela in det här. Wow! Jag är naken! Publiken vill ha mer, Göran. Ska vi ge dem mer? Vi ska ge dem mer. Vi hade sökt faktiskt. We do this for you! Att jag vill till vänster.